Ja, kära någon, hörru du. Eva-Lena Stille. Vad fint, jag fick en dalahäst utav dig här. Titta. Kanske inte exakt vad jag letade efter, men den är så fin. Den fick jag idag. Tack snälla Eja för den. Det var kul, hörru du. Okej, jag ska skicka den. Autograf. Kanske med en bild om jag hittar någon. Okej. Hej då. Tack ska du ha igen. Tack. Mm.